3108 eller 5106. Ska vi titta. Snurra lyckohjulet, står det här. Hur stor är sannolikheten att du vinner om du har satsat på 8? Så har vi 8. Sannolikheten är ja, då. Sannolikheten är den 8. Så har vi den här bara vi pratar om. Den här. Så har vi bara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så har vi en tiondel. Skulle inte vilja det. Skulle använda en tiondel igen. Eller 0,10 eller 10%. Det får ni bestämma. Vi, sannolikheten att det är 2, 5 och 8. Alltså 3 stycken. Så har ni 5. Där är en annan. 5, 2 och 8. Så har vi 3 tiondelar. 3 stycken av 10 möjliga. Så har vi 0,30 eller 30%. C. Alla udda tal. Så. Udda. Så får vi. Om jag kanske kan sudda. Allting där nu då. Och sen tar vi. Alla udda. 1, 2, 3. 4, 5. Så har vi 5 av 10 eller 0,50 eller 50%. Vill ni skriva på bruktal så blir det en halv, inte 50 delar.